Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel ifrån svenska Wikipedia. Detta är avsnitt 6 om Operation Ten Go. Operation Ten Go var den sista stora japanska marina operationen i Stilla havskriget under andra världskriget. I april 1945 startade det japanska slagskeppet Yamato, världens största slagskepp, tillsammans med nio andra örlogsfartyg en självmordsattack mot de allierade styrkorna i slaget om Okinawa. De japanska styrkorna anfölls, stoppades och blev nästan helt förstörda av amerikanska hangarfartygbaserade flygplan innan de hade nått Okinawa. Yamato och fem andra japanska fartyg sänktes. Sjöslagen visade tydligt på USAs luftherravälde i det här stadiet av kriget och på oeskorterades ytfartygs sårbarhet mot flyganfall. Slaget visade också japanernas beredvillighet att offra sin egen personal i desperata försök att bromsa de allierades frammarsch mot Japans fastland. Bakgrund Våren 1945 efter slaget om Salomonöarna, slaget om Filippinska sjön och slaget vid Leitebukten var den en gång stora kejserliga japanska flottan reducerad till en handfull stridsdugliga örlogsfartyg och några få flygplan och piloter. De flesta stora fartygen i den kombinerade flottan var stationerade vid hamnar i Japan, de flesta i Kure, Hiroshima. Efter erövrandet av Saipan och Iwo Jima inledde de allierade styrkorna en kampanj mot de japanska hemöarna som nästa steg före en planerad invasion av det japanska fastlandet invaderade allierade styrkor Okinawa den 1 april 1945. I mars 1945 mötte höga japanska militärledare kejsare Hirohito för att avgöra hur Japan skulle försvara Okinawa. Officerarna förklarade att armén skulle utföra en omfattande flygattack mot de allierade, däribland med användning av kamikaze. Kejsaren ska enligt uppgift ha frågat “Men flottan då? Vad ska den göra för att hjälpa till med Okinawas försvar?” Härvid kände sig de höga militärerna pressade av kejsarens utspel och tänkte ut ett kamikaze-likt uppdrag för deras resterande operativa stora fartyg, som inkluderade slagskeppet Yamato. Den resulterade planen, utformad under befälhavaren för den kombinerade flottan, Amiral Sueme Toyoda innebar att slagskeppet Yamato och dess eskortfartyg skulle attackera amerikanska flottan, som stöttade de amerikanska landstigningstrupperna, som skulle gå i land på västra sidan av ön. Yamato och hennes eskorter skulle kämpa sig iväg mot Okinawa och placera sig mellan städerna Higashi och Yomitan på Okinawa och strida som kustartillerier tills de var förstörda. Sedan fartygen hade förstörts skulle den överlevande besättningen överge skeppen, ta sig i land och fortsätta striden mot amerikanerna. Väldigt begränsat om ens något japanskt flygstöd skulle kunna understödja fartygen, vilket skulle lämna dem nästan hjälplösa mot koncentrerade amerikanska luftattacker. Som förberedelse lämnade det beordrade fartygen Kure för att bege sig till staden Tokuyama, Yamaguchi utanför Mitagiri, Japan den 29 mars. Fast amiral Seishi Ito, befälhavare för stridsgruppen Tengo, lydde order för att förbereda uppdraget, vägrade han i själva verket att beordra sina fartyg att genomföra det, eftersom han tyckte att planen var fruktlös och oekonomisk. Viceamiral amiral Ryunosuko Kusaka flög den 5 april till Tokuyama i ett sista försök att övertyga de utpekade befälhavarna av den kombinerade flottan, däribland amiral Ito, att acceptera planen. När marinofficerarna först hörde talas om planen, den hade hållits hemlig för de flesta av dem, höll det enhälligt med amiral Ito av samma anledningar som Ito hade fört fram. Amiral Kosaka förklarade då att flottans attack skulle hjälpa till att avleda amerikanskt flyg från den japanska arméns planerade attacker på den amerikanska flottan vid Okinawa. Han förklarade dessutom att både Japans ledare och kejsaren hade sagt att de förväntade sig att flottan skulle göra allt vad den kunde för att försvara Okinawa. När amiralerna hörde detta gav de efter och accepterade planen. Fartygens besättning informerades och gavs chansen att dra sig ur om man så önskade. Ingen tog den. Nya sjuka och orkeslösa besättningsmän blev dock beordrade att lämna skeppen. Fartygens besättning sysselsatte sig sedan med några sista minutenövningar som förberedelse för uppdraget. I huvudsak olika säkerhetskontroller. Vid midnatt tankade fartygen. Enligt uppgift trotsade man utsatta order om att bara tanka fartygen precis tillräckligt för att nå Okinawa och istället tankade personalen i Tokuyama slagskeppet Yamato och de andra fartygen med allt bränsle som fanns kvar i hamnen. Detta skulle dock troligen ändå inte räcka för att styrkan skulle kunna återvända till Japan ifrån Okinawa. Slaget den 6 april klockan 16.00 lämnade Yamato med Amiral Ito ombord den lätta kryssaren Yahagi och åtta andra jagare i hamnen i Tokyoama för att påbörja sitt uppdrag. Två amerikanska ubåtar, USS Threadfin och USS Hackleback siktade skeppen vid Bungokanalen men kunde inte attackera. Istället meddelade de upptäckten till flottans ledning. Vid gryningen den 7 april passerade den japanska styrkan Osami-halvön och seglade nu på öppet hav från Kyushu mot Okinawa. De bytte till en mera defensiv formation med Yahagi som flaggskepp. De åtta jagarna bildade en ring runt de två större skeppen med ett avstånd på 1500 meter från varandra. De höll en fart av 20 knop. En av de japanska jagarna, Asashimo, fick maskinproblem och vände tillbaka. Amerikanska spaningsflygplan började skugga fartygen. Klockan 10.00 vände det japanska fartygen västerut för att det skulle se ut som att man drog sig tillbaka. Men 11.30, efter man blivit upptäckt av två amerikanska flygbåtar av modell PBY Catalina, vände man tillbaka mot Okinawa. Befälhavaren för amerikanska sjunde flottan Admiral Raymond A Spruance mottog kontaktrapporter tidigt morgonen den 7 april och beordrade stödstyrkan under Admiral Morton Dayos befäl att genskjuta och tillintetgöra den japanska operationsstyrkan. Stödstyrkan bestod av gamla slagskepp, mestadels av dem som räddats och bärgats vid Pearl Harbor. Dayo förflyttade sig för att verkställa sin order, men viceamiral Mark Mitchers Task Force 58 hann före och sände ut attackplan utan Spruens order. Klockan 10.00 samma dag skickade Task Force 58 i flera anfallsvågor ut nära 400 flygplan som befann sig på 11 hankavfartyg strax öster om Okinawa. Flygplansflottan bestod av jaktflygplan av modell F6F Hellcat, störtbombare av modell SB2C Helldiver och torpedflygplan av modell TBF Avenger. En flottilj om sex slagskepp Massachusetts, Indiana, New Jersey, South Dakota, Wisconsin och Missouri, Två kryssare, Alaska och Guam, och jagare var redo att hejda den japanska styrkan om flyganfallet inte lyckades. Eftersom de japanska skeppen saknade flygiskort kunde det amerikanska flyget planera sina attacker utan risk att bli anfallna i luften. De amerikanska plan som anlände till platsen efter två timmars flygning från Okinawa kunde således cirkla runt de japanska fartygen just utanför luftvärnsavstånd, som gjorde att de metodiskt kunde iståndsätta attacker mot japanska krigsfartyg nedanför. Den första vågen av amerikanska hangarfartyg nådde de japanska fartygen cirka klockan 12.30. De japanska skeppen ökade sin hastighet till 25 knop vilket är 46 km i timmen, och började med undanmanövrar för att undvika att bli beskjutna samt öppnade eld med sina luftvärnskanoner. Yamato bar med sig nästan 150 luftvärnskanoner, däribland hennes massiva 460 mm kanoner som kunde skjuta speciella luftvärnsgranater av modell Common Type 3. De amerikanska torpedplanen attackerade huvudsakligen från babordsida, sida, så om torpederna träffade skulle fartygen lättare kapsejsa. Klockan 12.46 träffades Yahagi av en torped. Den träffade mitt i maskinrummet och dödade samtliga besättningsmän där. Yahagi stannade helt och träffades av minst sex torpeder och tolv bomber till. Den japanska jagaren Isokase försökte undsätta Yahagi men attackerades, skadades svårt och sjönk kort därefter. Yahagi kapsejsade och sjönk klockan 14.05. Under den första attackvågen utförde Yamato undvikande manövrar som gjorde att de flesta bomber och torpeder missade. Men Yamato träffades ändå av två pansarbrytande bomber och en torped. Hennes hastighet påverkades inte, men en av bomberna orsakade en brand i akten vilken aldrig släcktes. Under den första vågen träffades också Hamakase och Suzuzuki, vilka skadades svårt och togs ur strid. Hamakaze sjönk senare. Mellan klockan 13.20 och 14.15 attackerade den andra och tredje vågen av amerikanskt flyg. Flygattackerna koncentrerades på Yamato. Fartyget träffades vid det här anfallet av minst 8 torpeder och upp till 15 bomber. Bomberna gjorde stor skada på fartygets översida och slog ut el till centralinstrumenten på fartyget, vilket gjorde att luftvärnskanonerna bara kunde avlossas manuellt, något som kraftigt reducerade deras verkningsgrad. Torpedträffarna, nästan alla på Baborts sida, gjorde att Yamato hade kraftig slagsida och höll på att kapsejsa. Den vattenskadade kontrollcentralen hade förstörts av en bombträff, vilket gjorde det omöjligt att pumpa ur vattnet ur de specialdesignade områdena i fartygets skrov för att bekämpa skrovskador. Klockan 13.33 gjordes ett sista desperat försök att undvika kapsejsning genom att vattenfylla maskin och pandrum på styrbords sida. Det mildrade skadan, men gjorde också att flera hundra man som arbetade i dessa områden drunknade utan att det givits någon varning om att deras arbetsområden skulle fyllas med vatten. Genom förlusten av babordsmaskiner maskiner och vikten av allt vatten, gjorde att Yamato nu drev i tio knopsfart. När Yamato drev långsammare och blev lättare att träffa, koncentrerade sig amerikanskt flyg på att träffa hennes roder och akter med torpeder. Något som också lyckades. Klockan 14.05 när det rapporterades att fartyget inte längre kunde styra och på att sjunka, beordrade Amiral Ito att uppdraget skulle avbrytas, att fartyget skulle överges och att de andra fartygen skulle rädda överlevande. Detta meddelande spreds genom signalflaggor, eftersom hennes kommunikationsradio var förstörd. Klockan 14.05 stannade Yamato tvärt och började kapsejsa. Amiral Ito och kaptenen vägrade dock att lämna fartyget med de resterande överlevande. Klockan 14.20 började hon sjunka helt. Klockan 14.23 sprängdes plötsligt hela Yamato i en enorm explosion som hördes och synktes över 200 kilometer bort i Kagoshima. Det bildades ett jättelikt svampmoln som steg till cirka 6000 meter. Den väldiga explosionen tros ha skett när bränderna nått fram till ammunitionsförrådet. Den japanska jagaren, Asashimo bombades av amerikanskt flyg när hon försökte ta sig i hamn. Kasumi sänktes också av ett amerikanskt flyg under slaget. träffades i bogen som slets bort. Men fartyget lyckades ta sig till Sasebo nära Nagasaki, genom att backa hela vägen. De återstående tre mindre skadade japanska jagarna, Fuyuzuki, Yukikasi och Hatsushimo lyckades rädda 280 överlevande från Yamato, 555 från Yahagi och strax över 800 från Isokase. Hamakase och Kazumi. Mellan 3700 och 4250 japaner omkom i slaget. Fartygen tog överlevande till Sasebo. Under slaget attackerade japanerna amerikanska skepp vid Okinawa, som utlovat, men lyckades inte med att sänka några skepp. Ungefär 115 flygplan, många av dem kamikaze, attackerade amerikanska fartyg den 7 april. Kamikaze-flyg träffade hangarfartyget Hancock, slagskeppet Maryland och jagaren Bennett, vilket orsakade små skador på Hancock och Maryland och en större skada på Bennett. Japanerna förlorade cirka 100 flygplan under attacken. Efterspel Ten Go var den sista stora japanska operationen under kriget och de övriga japanska fartygen hade ingen större roll i den fortsatta konflikten. Suzuzuki reparerades aldrig. Fuyuzuki reparerades men gick på en amerikansk sjömina vid Mojiku, Japan, den 20 augusti 1945 och reparerades inte efter detta. Yuki Kase klarade kriget nästan oskad. Hatsu Shishimi gick på amerikansk sjömina den 13 juli 1945 nära Mysuru och blev den 129 och sista japanska jagaren som sänktes i kriget. Okinawa förklarades säkrat av de allierade styrkorna den 21 juni 1945, efter ett intensivt och kostsamt slag. Japan kapitulerade i augusti 1945 efter att ha blivit kärnvapenbombad två gånger. Den rådande japanska viljan att offra så många av sina invånare med suicidala taktiker som Operation Tengo och slaget vid Okinawa var en faktor i de allierades beslut att använda kärnvapen mot Japan. Operationen är välkänd i Japan. Det japanska folket och den japanska kulturens bild av händelsen är att operation Tengo var ett hjältedåd utfart av japanska sjömän för att försvara sitt land. En av orsakerna till att händelsen har sådan stor betydelse i japansk kultur är att namnet Yamato ofta används som ett poetiskt namn för Japan. Därav kunde slutet för slagskeppet Yamato verka som en metafor för slutet för det japanska imperiet. Dagens avsnitt lästes in av mig, Oskar Sundfält. Följ oss gärna på Twitter at lexikonpodd eller på Facebook.com lexikonpodd. På återhörande nästa vecka.